Yeah, because I have to switch it back because the parameters want to. I will send also the new link. Thank you.
I will check it after this game. I will check if I can change the settings and film noise. I erase the old link and send the new link. Okay.
Heter det Glauben? Ja, det var fyr. Alle porter. Han är på det.
Och så, ja. Han åkte tillbaka. Vi kände honom 2. Han får det över veckan. Det går inte bara. Har du det? Ja, det var det året ute. Ja, det är kanske så på till det vidare. Nej. Herregud. Ja, en... Ja, die koken dat. Toen moet dat zijn. Zo heel zijn. Ja! Hoor hem aan met hem. Laat je zeggen.
Je zou eigenlijk wel op een keer.
Good. Goed, Erik! Goed! Goed jongens!
2008.
Victor, nu alt! Ja!
Ef hann stígur á línuna, það bara ekki neitt að ef þú ert bara búin að planta það, hægir allir hægir á ringunum, þú er runnið. Það er endur bara
Thank you.
Thank you.